Hej och välkomna till Ungkulturs nya lokaler! Det är fantastiskt för att vi får all verksamhet under samma tak. Det passar så bra för att för oss i Alliansen är det viktigt med ett levande kulturliv. Det är 6 stycken jättebra undervisningsrum. Vi har 2 stycken rockstudios som är fullt utrustade med trummor och elgitarr, bas. Och sen har vi även 4 rum för akustiska instrument. Och en av dem är också ett pianostudio. Sen har vi ju tillgång till kulturscenen också, som vi använder för större grupper och konserter. Nu kan man samarbeta mellan konst, teater och musik på ett helt annorlunda sätt. Man kan ha allt från teater, man kan ha en konstutställning, man kan ha en föreläsning på biblioteket. Och sen har vi vårt fantastiska samlingsrum här, foajén, som vi kommer att kunna använda som mötesplats. Täbyborna gillar kultur och täbyborna gillar musik och täbyborna gillar konst. Jag tror att det här är rätt satsning i rätt tid. Thank you.